rektor i, jag tror det var Luleå var det, som i frustration skrev ett DN Debattinlägg om det här med att föräldrar tar sina barn ur skolan när man inte får göra det för att åka till Thailand eller vad nu är. Alltså utanför loven så att säga. Mm. Och hon efterlyser klara och tydliga regelverk för skolan, men också vädjar lite grann till föräldrarna. Mm. Och jag måste säga att jag höll med om varenda ord hon skrev. Jag vet inte vad ni känner. Jag vet, ni två har ju barn i skolålder i alla fall. Mm. Mm. Jag blir så frustrerad, för just nu sitter jag och tittar på sportlovsresa. Mm. Mm. Och tittar man på den och vill gärna göra någon aktivitet med ungarna och kolla resor, det är så sjukt dyrt. Det är 3-4 gånger dyrare än varje vecka innan och efter. Och det provocerar mig. Mm. Och det känns som att jag förstår att skolan ska garantera en viss utbildning. Men hur stort problem kan det egentligen vara? Det är inte så här, jag vill åka en vecka där, en vecka där. En vecka. Alltså, så mycket har man väl inte råd att åka. Det är väl en eller två veckor om året. Max, liksom. Och då tycker jag, alltså, det, vad jag förstår i grundlagen eller vad det står i skollagen, att det är 10 dagar. Och så står det inte om det är termin eller år. Mm. Utan det får varje skola tolka. Liksom. Mm. Om det är på termin så är det ju rätt mycket. Mm. Men jag ser egentligen inte problemet. För så mycket kan väl inte folk resa. Eller? Nej, men det vore intressant att veta hur mycket folk faktiskt ljuger och plockar ut sina ungar. Ja, men exakt. Mm. För jag pratade med er redaktör inför det här. Ja. Och då sa hon att... För eftersom jag inte har några egna barn i skolan så kände jag så här... Men hur funkar det? Det var inte så länge sedan jag gick i skolan. Men hon bara, när min dotters katt dog så var hon så himla ledsen att hon inte kunde gå till skolan. Men då kunde inte jag säga det till läraren. Så då sa jag att hon var sjuk istället. Mm. Och det tyckte jag var intressant. Mm. Att det handlar om att man kanske ljuger för lärarna. Ja. För att man är kommer man dessutom hem med lite solbränna när man har sagt att barnet är sjuk. Det är hemskt att utsätta sina barn för att de sen måste hålla en lögn i skolan. Ja. Det är ännu värre. Så här. Mm. Nej, jag har inte varit i Alperna. Jag har men har du dragit iväg med barnen utanför lov? Ja, någon dag har jag så här. Och orkar inte ringa och be om blanketten för en ledighet för en dag, en fredag eller någonting. Det har hänt, absolut. Det har det gjort. Du och Sofia? Jag har nog gjort det några gånger. Det har jag gjort. För det blir liksom en prislapp, precis som jag sa, när man ska åka långt. Men det roliga är, min dotter står faktiskt i kulissen här. Och när jag pratade med henne om det här så sa hon, konstigt nog, hon sa, nej, men jag tycker inte man ska få för mycket ledigt. Då missar man för mycket i skolan. Ja, det är sant. Okay. För det är otroligt klokt, dotter. För jag tycker att samtidigt så pågår det en debatt om den svenska skolan. Mm. Vi är rasande över de här PISA-rapporterna och hur högljutt det är i skolan och lärare och allt vad det är. Och samtidigt, och det kan vi skriva under på att det inte ska vara. Men vi tänker inte på vad vi åsamkar för merarbete för lärarna när de är borta. Det är föräldrarnas ansvar att se till att dina barn verkligen sköter skolan. Det är inte lärarnas ansvar. Det är föräldrarnas ansvar. Det är föräldrarnas ansvar att om jag då vill ha en vecka ledigt med mina barn, då är det jag som ska be läraren om vad bör jag hjälpa mina barn med den här veckan. Vad är viktigast som inte kommer efter? Men så länge alla föräldrar är lite mer ärliga kanske med sina lärare, så tror jag att det kanske går att ha en bättre kommunikation där. Mm. Och då inser man också hur många som faktiskt ser det som ett problem. Sen är det väl lite tråkigt och cyniskt av, kan man säga, av resebolagen att höja, som du sa, extremt mycket från en vecka till en annan. Det blir en klassfråga då. Ja. Men jag tycker också att mycket på föräldrarna ska ta väldigt mycket mer nu av utbildningen än vad det var när vi var små. Då var det verkligen inte. Det är så mycket läxor. Mm. Det är så mycket läxor. Då tänker man, ska inte det här vara gjort i skolan? Liksom? Mm. Ibland inför ett prov, absolut. Men... Jag tycker det är bra att skolan debatteras på olika nivåer, på olika sätt. För jag tror vi behöver det i det här landet. Vi behöver verkligen. Ja. Vi har nästan stoppat huvudet i sanden ganska länge.